Sätt dig där inne på den andra sidan. Är det inte bättre att jag återtar lite rätt här, va? Sluta, Aron! Sluta, Aron! Vik fram mig! Hör här, ingen kör så gott som gamla Harry med en bitteliten stöttepromille, liksom. En! Var är bil? Här är bil. Visst fan är den här. Följ med då. Jeg tror det er best at du overtar rattet litt. Vær så god.